Hjärtligt välkomna till det här livesända seminariet på temat The Future of Energy. Jag heter Anders Harling och jag har varit med och grundat det här initiativet som bygger på att vi här inom Vinci Energies jobbar med hållbara lösningar för våra kunder, våra partners och andra intressenter. Vi livesänder här från Stockholm och här har vi också vårt innovationscenter där vi också har en utställning som vi välkomnar alla till. Där vi visar framförallt lösningar som sänker koldioxidhalten i vår miljö. Här i The Hive så jobbar vi med en workshopmetod som heter Design Thinking för att ganska snabbt komma fram till lösningar som handlar om att kunna sänka koldioxidreduktion. Vill man komma i kontakt med oss på The Hive så kan man enkelt googla The Hive och Vinci så kommer det ganska snabbt upp i sökrutan. Och här kan man skicka in en ansökan och vi kan göra en workshop tillsammans för att göra lite bättre för vår planet. Under hösten så har vi genomfört 2 seminarier på temat The Future of Energy. Och vi gör det här för att vi vill sprida kunskap, samla Sveriges främsta experter inom området och diskutera hur vi kan göra bättre för vår planet. Vi började i september där vi pratade om energifrågan i vår osäkra omvärld och hade en duktig expertpanel med oss den gången. Vi gick vidare i oktober, pratade om energieffektivisering med en ny expertpanel och idag så ska vi prata om energiflexibilitet med ytterligare en ny expertpanel. Det här känns jättekul och det känns spännande och vi vet att det här kommer att bli ett bra och spänstigt samtal. Vill ni som tittar idag ta del av alla de här seminarierna som vi har gjort under hösten så finns det på Vinci Energies YouTube-kanal. Så man går in på YouTube, söker Vinci Energy Sverige så ligger de 3 samtalen och även dagens samtal kommer att sparas. Så dela gärna det här i era nätverk för vi tror att det här gör lite bättre för vår värld och vår planet. Att vi lär oss mer om de här frågorna och om vi också kan skrida till verket lite snabbare med lite mer mod. Under de här samtalen så har vi haft en moderator, en väldigt duktig sådan. Hon heter Katarina Rolfsdotter Jansson. Hon kommer även idag att leda det här samtalet. Och jag vill på detta sätt välkomna Katarina in till samtalet. Då får du ta över det här. Lycka till. Det gör jag så gärna. Hej allesammans! Är vi redo för ett flexibelt elsystem? Det är alltså det vi ska prata om här idag. Och jag heter som sagt Katarina Rolfsdotter Jansson och har jobbat med hållbarhetsfrågor i 25 år och är ordförande i den oberoende tankesmedjan Global utmaning. Det har hänt väldigt mycket kring flexibilitet och vi svenska kunder har ju till och med börjat tvätta när det är billig el, en del av oss i alla fall. Är det kanske så att vi nu är på väg in i någonting helt nytt med ökad flexibilitet? Vi ser ju många lösningar. Smartare elnät, vi pratar om lagring, vi pratar om produktion som är mer flexibel. Vi pratar också om flexibla elanvändningar precis från kundhåll. Så att vi ska borra lite djupare i de här frågorna här idag. Vi ska också titta såklart på innovationer i detta området. Hur vi kan komma tillsammans framåt snabbare. Därmed så vill jag be att våra gäster kommer in här. Vi har med oss Yvonne Ruwaida. Välkommen in Yvonne. Du är affärsstrateg på Vattenfall Eldistribution. Du har jobbat mycket med flexibla frågor kring el och du har deltagit i flera svenska och europeiska projekt. Bland annat Coordinate, du kommer att berätta lite mer om det strax, och också Stockholm Flex. Och det vet jag att då har vi en annan gäst som kommer att kunna berätta också om hur det har varit för hans organisation att jobba med det. Och du är med i många expertgrupper, bland annat en ny expertgrupp i EU, flexibilitet hos elnätsföretagen. Och du också är med i EU DSO Entity som jobbar med de nya nätkoderna för demand response. Så du kan ju verkligen de här frågorna. Så det är härligt att du är här. Så nästa gäst är Ulf Näslund som kommer från Vasakronan. Välkommen Ulf, utvecklingschef. Och ni är ju ett fastighetsbolag, det vet ju alla om såklart. Och du har jobbat med SmartFlex och det kommer vi diskutera alldeles strax här. Och Stockholm Flex är ju ett samarbete där elnätsbolag kan köpa flexibilitetstjänster av användare och därmed minska sin elförbrukning och
och samarbete med producenter just vad gäller produktionen. Välkommen. Tack. Kristina Simon kom fram här i vår lilla ministudio här. Du kommer från Svenska kraftnät och du är senior rådgivare där. Varmt välkommen. Arbetar med marknadsutveckling och mycket med flexibilitet och nya stödtjänster. Ja. Så du har också varit involverad i det här Stockholm Flex-projektet. Och ni har ju nyligen fått ett uppdrag av regeringen att arbeta mer för att skapa ett mer flexibelt elsystem helt enkelt. Välkommen. Tack. Och nu, sist men inte minst, Kristoffer Ekman, Group Manager hos Vinci Energies och Omexon Sweden. Och du arbetar bland annat med förnybara energikällor, hur de påverkar elnätet och energilagring är du väldigt duktig på, har jag hört. Vi får se. Varmt välkommen. Tackar. Jag tänkte jag kan börja med dig, Kristoffer, för detta hållet. Om du med några meningar berättar hur du jobbar med energi och elflexibilitet. Ja, precis. Vi jobbar ganska hands-on kan man säga med de här frågorna. Vi hjälper våra kunder och elnätsägare med att koppla in förnyelsebar energi till exempel. Bygga en transformatorstation när du har en ny vindkraftspark som behöver mata upp kraft. Vi bygger energilagringarna hands-on. Vi pysslar också en hel del med digitalisering, liksom hjälper till att bygga in mer smarta mätfunktioner och så i kundens anläggningar. Så att vi är inne och petar på ganska många olika punkter faktiskt. Tack Kristoffer. Kristina, jag har ju gett alla en liten kort introduktion, men vi behöver veta lite mer om hur du jobbar med de här frågorna. Ja, jag jobbar till stor del med marknadsutveckling utav elmarknaden, både day ahead intraday, men framförallt nu i senaste tiden med att främja flexibilitet och ta fram de marknadsbaserade lösningar som behövs för att riktigt kunna realisera den potentialen som finns i elsystemet. Så att från Svenska kraftnäts sida så har vi ett helhetsperspektiv utifrån det ansvar som vi har med att drifta elsystemet i sin helhet. Men så att om inte vi är inne och petar i så är vi måna om att sätta grundförutsättningarna för att realisera flexibiliteten i hela systemet genom alla olika spänningsnivåer. Så att, och vi har ju sedan en tid tillbaka sett ett väldigt stort behov av att vi måste ta fram nya former av stödtjänster. Vi kan inte ratta systemet så som vi har gjort sedan decennier tillbaka. Det behövs nya former och nya produkter för stödtjänster som är flexibla och kan hjälpa systemet när det behövs och var det behövs. Ja, prognosen är ju att vi behöver en fördubblad elproduktion och såklart de yttre påfrestningarna nu också som vi har sett på grund av kriget har ju satt detta under ytterligare press verkligen. Och det räcker ju inte med att bara bygga ut nätet utan vi behöver ju mer av andra lösningar också. Ulf, berätta lite grann om hur ni jobbar på Vasakronan med de här frågorna. Ja, men vi har jobbat väldigt uthålligt och länge med energieffektivisering och varit väldigt framgångsrika på det. Och det har väl också glidit över allt mer åt effekthållet nu och det hänger ihop lite att energibolagen har ju ändrat sin prissättning från en energipris där man har baserat det på energi till att man går över och flyttar mycket större del till effektdelen då. Så redan innan det var aktuellt med Coordinet och Stockholm Flex så hade vi redan börjat bygga system för att kunna hantera effekten på ett bättre sätt. Så att, Vi ska prata lite mer om bland annat Stockholm Flex alldeles strax. Yvonne, du jobbar med många olika saker inom den här frågeställningen. Berätta lite kort om din ingång. Jag jobbar ju med innovation och förändringsledning och den första frågan som jag började jobba med det handlade om att hitta kapacitetslösningar. Och det var 4-5 år sedan, det var då vi träffades första gången. Och det handlar om helt enkelt att kunna släppa in kunder snabbare i nätet genom att titta på alternativ till kapacitetslösningar för elnätet. Men det har ju blivit då väldigt mycket fokus just på flexibilitetstjänster, både genom marknadsmässiga köp men också genom kanske villkorade anslutningar. Så att elnätskunder, både konsumenter och producenter helt enkelt kan bidra till nätnytta för elnätsföretagen, lokalnäten och regionnäten. Så det är de frågorna som jag jobbar med då. Och det som är så bra med det är att vi använder befintligt energisystem, befintligt elnät, befintliga resurser i energisystemet mycket mer effektivt. För mig handlar det ganska enkelt om hushållning egentligen. Och i Sverige så har vi inte behövt hushålla i energisystemet. Jag tycker att det borde vi alltid ha gjort egentligen. Men det har ju kräver då en digitalisering och nya affärsmodeller och liksom mycket mer dialog mellan parterna. Så att det har ju också sina så att säga, utmaningar, men egentligen handlar det om ett smartare elnät i grunden.
Tack Yvonne, och ni ska såklart kunna ställa frågor till panelen, så skriv in, det kommer upp en länk här i sändningen till var ni skriver in era frågor, så får jag dem till mig här i min dator. Så på slutet av samtalet så kommer jag plocka upp publikfrågor. Egentligen en övergripande fråga, vad innebär ett flexibelt elsystem? Och om man sitter lite grann visionärt framåt, hur ser framtiden ut? Om vi börjar med dig. Ja, om man ska tänka från framtiden så tänker jag ett stort, starkt, robust elsystem som kan ta sig an de utmaningar, dels som vi ser nu den närmaste tiden, men som också är redo att ta sig an utmaningar som vi ser ännu längre fram i tiden. För förutsättningarna kommer alltid att förändras. Det kommer att vara successivt. Så att vi behöver vara på tå. Vi behöver se till att det finns flexibilitet. Det finns möjlighet att skruva på olika muttrar. Och det är genom hela elsystemet, genom alla spänningsnivåerna. Och där är ju samarbete, dialog mellan alla samarbetspartner en förutsättning. Så det ser jag som en del. Det är ingen vision, det är ett mål. Det är ett mål, det låter tydligt och bra. Ulf, hur ser du framtiden inom flexibilitet och eldistribution och användning? Ja, men vi ser väl en stor användning. För oss handlar det nog inte så mycket om att ta bort energi utan mer om att flytta energi. Vi ser ju nu att laddinfrastruktur då för elfordon, det är någonting som växer väldigt, väldigt snabbt. Och det ser vi skapar ett otroligt tryck på elnätet och i synnerhet på morgonen, eftersom vi har ju kontorskunder i huvudsak. Och de kommer ju på morgonen ungefär samtidigt allihopa och det blir en rejäl puckel på morgonen där, som prickar den pucken som faktiskt finns i elnätet. Och så för oss handlar det om att flytta den här pucken då till senare på eftermiddagen, eftersom många står under hela tiden av dagen. Så det är väl en av huvudutmaningarna vi har. Tack. Yvonne, om man pratar möjligheter med ett mer flexibelt elsystem, vilka möjligheter är det som tornar upp sig eller som vi ser framför oss? Alltså, för mig handlar det inte bara om möjligheter. Det handlar om en nödvändighet. Ska vi klara av elektrifieringen för att minska klimatutsläppen och se till att Sverige kan vara ett industriland i toppklass, så handlar det faktiskt om att vi måste använda befintligt elsystem mer effektivt. Vi kommer inte hinna bygga allt. Och jag menar, vi har ju jättemycket som inte utnyttjas idag. Alltså det är inte resurseffektivt. Och den här typen av smarta elnätskunder som Vasakronan, alltså jag blir så imponerad av Vasakronan här, som verkligen själva då inser att, jag menar, om de jobbar hemma hos sig så kan det liksom bidra till nytta för hela samhället. Vi måste hitta de affärsmodellerna då det fungerar på ett bra sätt så att fler gör det Vasakronan gör. Vi skulle alla göra det, då skulle vi kunna klara av elektrifiering av transportsektorn utan några problem. Men det är ju svindlande tanke egentligen. Ja, men det kräver att vi jobbar på det. Vad säger du, Kristoffer, utifrån möjligheter och digitaliseringseffekten eller möjliggörande är ju otroligt viktigt i detta sammanhanget. Men vad finns det för framtidsscenarier som du ser är liksom lockande? Vi behöver ju också ha lite godis där framme. Ja, ja precis. Nej, men som kollegorna har sagt, så ett robustare nät, ett användarmönster som förändras, styrmodeller som påverkar i en rätt riktning. Liksom. Men jag tror också vi behöver bygga in mer lagringsmöjligheter för att kunna fungera som ett gummiband och ta de här effekttopparna när bilarna ska laddas på morgonkvisten till exempel. Det är också ett beteendeförändring kanske på hur både företag och privatpersoner agerar och använder nätet och hur man tar ut sina laster. Liksom. Men det är ju en beteendeförändring som faktiskt behöver ske mer digitaliserat. Ja. Jag tror inte bara allting handlar om att människor behöver bete sig annorlunda. Det handlar ju väldigt mycket om att vi som företag vet hur vi ska jobba med det digitaliserade. För den skapar ju otroligt mycket möjligheter. För många av de kunderna som deltar i Stockholm Flex, det är ju faktiskt privatkunder som deltar, som har hemmaladdare och det är värmepumpar som deltar och det är växthus som deltar. Det är inte så att människorna märker faktiskt ingenting, utan det är ju en aggregator till exempel som är inne och jobbar tekniskt och affärsmässigt och gör saker som ingen märker. Och det som kunden får, alltså liksom villaägaren till exempel, det är liksom en app där de får information om vad som händer. Det är liksom det de märker. Så att jag tror att en hel del av det här
ibland kan det uppfattas som jobbigt. Jag tror det kan vara jobbigt för oss företag. Ni i Vasakronan har gjort en resa. Och den kan ju vara lite jobbig att tänka om, och för oss som elnätsföretag kan den också vara jobbig. Ja. Som systemansvarig i transmissionsnätsbolag eller företag så är det också lite jobbigt, eller inte jobbigt, men det är en stor utmaning som vi inte är oroliga för som så, men vi behöver göra vårt tillsammans med alla era andra nätbolag och producenter, och vi behöver nya former av att nyttja nätet, både på produktionssidan men också förbrukningssidan. För där, förutom att elefterfrågan bedöms dubblas över tid här nu för att klara målsättningen inom klimat, de målen som vi har där, elektrifieringen och sen digitaliseringen på det. Och för att kunna göra det så behöver vi ju hitta nya lösningar, förutom att vi ska bygga och öka överföringsförmågan i elsystemet som så. Men vi behöver skruva. Och alla de förfrågningar som vi får nu, både från förbrukningsanslutningar och produktionsanslutningar, det är en mäktig utmaning för oss alla nätbolag. Och då behöver vi hitta lite nya sätt att hantera anslutningarna, abonnemangen och förfarandet, och kanske till och med vad gäller tariffstrukturen. Kristina, Stockholm Flex, nu har vi liksom nämnt det några gånger här. Kan du beskriva lite kort vad det innebär? Du har ju varit inne på det redan, Yvonne, lite grann, men det är inte alla som känner till vad det innebär. Och hur ser Stockholm Flex ut ur ett internationellt eller kanske mer specifikt europeiskt perspektiv? Ja, Stockholm Flex är ju ett demonstrationsprojekt som du har, det är din baby, Yvonne. Det går in i sitt 3:e vintersäsong nu och är ju ett FoU-projekt. Och vi har ju i några sådana demonstrationsprojekt också i övriga delar av Sverige. Men Stockholm Flex är unikt så tillvida att det är 2 regionnätsbolag som tillsammans med E.ON som är ett lokalnätsbolag och Svenska kraftnät som har transmissionsnät i det överliggande nätet. Så att, och sen är det Ellevio och vi Vattenfall Eldistribution som region. Ja, men precis. Förlåt, jag spesade inte era namn där, men det är helt riktigt. Så att med den här plattformen som Stockholm Flex utgör så finns det möjligheter att utbyta flexibilitetstjänster där resursägarna bjuder in vad de kan erbjuda och i sitt uttags- och inmatningsmönster, och regionnätsbolagen kan avropa de flexibilitetstjänsterna så att de kan hantera sina nät och undvika övertrasseringar av sina abonnemang gentemot Svenska kraftnät, överliggande nätet. Så att alla samarbetspartner här har någonting att vinna på den här modellen. Det är den grundläggande tanken. Och i ett internationellt perspektiv så är Stockholm Flex ganska unikt. Vi är lite malliga för det, eller hur det var? Därför att det är 2 regionnätsbolag som samarbetar och utbyter tjänster med varandra. I de internationella eller europeiska demonstrationsprojekten så är det ett nätbolag som avropar tjänster från resursägarna. Och det är så till exempel att Vasakronan är resurser i Stockholms stad, där Ellevio är regionnätsägare och lokalnätsägare. Men vi kan alltså avropa resursen i Stockholms stad via Stockholm Flex. Det är det som är väldigt unikt. Ja. Jag tänkte att Ulf, ditt perspektiv, för du har ju varit liksom kunden i detta, kan man säga, en av kunderna. Hur har du upplevt projektet? Nej, men det har varit jätteintressant. Eftersom vi hade redan börjat bygga på en infrastruktur som passade för det här ändamålet, så blev det här väldigt bra exempel att bygga vidare på. Det har varit ett bra proof of concept, kan man säga, för oss också. Så det var väldigt intressant. En reflektion som jag har gjort är väl ändå att i ett modernt kontorshus idag som har fjärrvärme och fjärrkyla så finns det inte jättemycket effekt att faktiskt erbjuda marknaden. För vi har ett energieffektiva hus. Så att där vi kan erbjuda det här, det är ju faktiskt där vi fortfarande har förbrukare, och det är nu när vi kommer in i laddningen nu till exempel, som är en ny grej som kommer in, eller de fåtal hus som vi har värmepumpar i till exempel. Där kan vi ju jobba väldigt aktivt med att framförallt flytta då vår användning, ska jag säga. Så att, Yvonne, hur tar man nu lärdomarna från detta vidare in i övriga projekt? Vi har ju massor med möjligheter i andra delar av Sverige också till exempel. Ja, men det vi behöver göra i branschen är ju att vi behöver se till att det blir enkelt att delta, till exempel för Vasakronan i hela Sverige. Det ska inte se olika ut om det är Göteborg eller Malmö eller Stockholm eller Luleå. Utan det ska vara samma avropskommunikation till exempel, samma produkter. Och det är ett arbete som vi som elnätsbolag tillsammans med Svenska kraftnät ska arbeta med här. Både på nationell nivå men också på EU-nivå. Så kommer det tas fram just nu regler kring detta. För det är ju så att vi ska jobba med flexibilitetstjänster. Det är en del av redan dagens reglering. Men vi är fortfarande nybörjare på det. Och här har vi ändå gjort en hel del läranden som gör att vi förstår resan. Och sen internt i våra bolag är det en jätteresa. För det här krockar lite grann med hur vi jobbar idag. Det är liksom,
den distribution network operator, den som bygger och underhåller nät och driftar nät, är någonting annat än en distribution system operator, en aktör som helt enkelt går in och jobbar med systemfrågan och kanske jobbar mer proaktivt för att förhindra risk och då avropar till exempel flexibilitetstjänster både i förväg och alltså inte liksom momentant agera på fel. Så det är helt olika roller. Och sen är det en digitaliseringsresa som är ganska stor. Och att tänka nytt. Jag vet både på EU-nivå och på Sverige-nivå. Det här att vi har en kund där vi har ett avtal som vi ska avropa istället för att vi har makten. Och helt enkelt klipper bort kunden från nätet. Vilket vi liksom är vana att göra. Nej, det har vi aldrig gjort. Men den yttersta möjligheten finns. Men på lokalnät och regionet har det ju hänt. Liksom. Ja. Alltså, frånkoppling sker ju i nätet. Liksom. Men på stamnätsnivå så är ju det någonting vi verkligen vill undvika. Men det är någonting så här, vi är vana vid att vi jobbar på det icke-digitaliserade sättet och har den makten. Så ska man gå över till affärslösningar och digitalisering och det är en riktig förändringsresa. Vilka krav ställs egentligen på nätet? Framförallt för att klara den här övergången till ett mer flexibelt system. Alltså om man tittar övergripande från Svenska kraftnäts perspektiv. För det är ju inte helt, det ska ju göras... Det är inte helt lätt. Det är inte helt enkelt. Nej, och vi ser ju det som en jättestor utmaning och vi har ju sett den här trenden en tid nu. Sen har vi för varje år som går så ser vi att det är verkligen en trend. Den är här. Det är åt det här hållet det går. Och med den dubbla förväntade efterfrågan och helt annat produktionsmönster, konsumtionsmönster till följd av större andel ökad förnybar energi och mer utbyte med grannländerna. Så att den driftmässiga utmaningen är att hålla nätet driftsäkert och robust i alla lägen. Såväl normaldrift som vid störningstillfällen. Det är en jättestor utmaning och där behöver vi säkerställa att vi fortsatt har goda marginaler så att vi kan drifta nätet på ett driftsäkert sätt. Och då behöver vi nyttja nätet mer effektivt och nyttja det vi har som du säger. För i dagens läge så är vi ju vana vid att vi har transmissionsnätet, vi har regionnätet och vi har lokalnätet. Och regionnät och lokalnätsägarna och vi uppe på toppen där vi agerar utan att kommunicera med varandra. Och bara genom att öka dialogen och samarbetet och kunna nyttja den flexibilitet och extra eller fria utrymme som finns på de olika spänningsnivåerna så har vi mycket av flexibilitetspotentialen att hämta. Och det är någonting som också nya EU-regleringen vill att man gör. Ja. Det heter Congestion Management Group, att man ska samverka mellan de här nivåerna. Och en del av det behöver ske digitaliserat. För du kan inte bara hålla på och ringa till kunder. Nej. Den tiden är förbi när kontrollrummen satt och ringde varandra och pratade lite om vädret innan man gjorde något. Det har vi absolut inte tid till. Vi hamnar ju osökt i lagring när vi pratar om de här liksom lasterna och flexibiliteten. Du jobbar ju med lagring, Kristoffer. Vad ser vi för utmaningar att få det här på plats i tid? Ibland upplever jag för jag leder mycket energiseminarier att det finns så olika bilder av hur långt vi har kommit kring energilagring. Delar du den bilden? Att det finns liksom lite luckor eller lite olika sätt att se på vad vi har på plats och snabbt vi kan få lagring på plats? Ja, precis. Ja, men absolut. Det finns stora skillnader. Redan idag har vi jättemycket energilagring i form av vattenmagasinen till exempel i de stora vattenkraftverken. Men den sparar energi över ganska lång tid och är fint kontrollerbar så här. Men i och med att vi får in mer förnyelsebara energikällor, sol etc. som vi inte kan styra och påverka på samma sätt så behöver man ju lagra lite kortare perspektiv också för att hålla frekvensen som du touchade där. Att det är ju liksom den gyllene ekvationen i ett elnät att konsumtion och produktion måste ligga i balans hela tiden. Annars får man mycket problem. Liksom. Och där ser vi ett jättebehov på lagring för lite kortare perspektiv. Typ batterilager som kan stötta frekvensen då i kort perspektiv. Liksom. Och det är ju en jättehäftig möjlighet vi har här tillsammans oavsett var någonstans vi stoppar in energilager. Och det kan ju vara lite olika dimensioner på det beroende på vilket spänningsnivå man matar in. Men det finns ju en enorm potential i det. Och lager och batterier är en häftig företeelse för att det är både en producent och en förbrukare på en och samma gång. Och där behöver vi som nätbolag faktiskt tänka till och se över våra anslutningsformer och villkor för anslutning och så vidare. Men det är ju häftigt att tänka sig att man kan
dra ut energi från nätet och effekt, spara och sen vid rätt tillfälle så skjuter man in det. Ja, det är jättehäftigt. Ulf, du nämnde elbilarna och vi har ju den vehicle to grid-möjligheterna som vi inte riktigt liksom har kommit igång med i Sverige. Att man kan just spara elen, lagra den i batterierna på bilen och släppa ut den när det behövs, att man kan ha det som en lastbalanserare helt enkelt. Hur ser du på den utvecklingen? Ja, men det är väl en framtida möjlighet, tänker jag. Det känns väl ändå som att det är en bit kvar där. Det är en del juridik som ska få till, liksom, och någon ska stå för tekniken och så måste vi hitta affärsmodellen för det här också. Hur ska bilägaren få betalt? Hur ska vi få betalt? Och hur ska vi ersättas då ifrån nätägare och så vidare. Så att, liksom, jag tror att det känns som att det är en bit kvar innan vi är där. Och sen är det väl än så länge det också ganska få bilar som klarar den tekniken. Så att, utvecklingen är ju inte riktigt framme där i bilmodellerna heller. Men de har kommit nu. Jag vet att det är liksom men det har kommit nu. Och jag måste säga att jag diskuterade det här i Bryssel bara förra veckan. Jag tycker det är så häftigt. Att tänka tanken ur ett nätplaneringsperspektiv, det här är hemskt. Men tänk liksom, hela Sverige åker till västkusten vissa tider på året. Folk åker ju på semester ungefär liknande. Eller till fjällen. Då flyttar det vi kallar laster rent elkraftsmässigt. Flyttar. Och helt enkelt agerar kanske på olika marknader också, vilket man kan göra. Och det är faktiskt jag ska inte låta negativ, men det är en risk som vi behöver hantera. Absolut. För mycket flexibilitet överallt i hela systemet, det ger ju stora utmaningar i hur vi ska drifta både nät och balanshållningar. För vi kan ju inte ha en affärsmodell hur fritt som helst så att en resursägare kan nyttja sin resurs där eller där och bestämma sig i realtid. För att då kommer ju systemet att svaja. Både affärsmodeller, digitalisering kommer att kunna göra att man ändå kan göra så mycket som möjligt. Ja. Och det är det här som är väldigt, väldigt utmanande. Men det är verkligen nästan så här, man förstår att väggarna eller taket börjar rasa ner på en när man tänker på det här. Det är väldigt, men jag tror verkligen att här måste man liksom, vi kan inte tänka tariff som vi har gjort hittills. Och vi kan inte tänka affärsmodell på samma sätt. Jag tror aggregatorn kommer att ha en jätteviktig roll. Eller någon typ av aggregeringsroller. Liksom. Men även att vi kan ha ett trafikljussystem i Sverige. Där vi kan säga att men nu får du inte göra någonting de här timmarna. För det är ändå så att många timmar på året så kan man göra väldigt mycket. Det är ju kanske 200, ibland 500 timmar på året där vi har begränsningar. Och kan vi hitta sätt att kommunicera dem och ha affärsmodeller kring det, det är då vi kommer någonstans. Ja, och frigöra abonnemang. I dagsläget så har vi ju, åtminstone för transmissionsnätet, så har vi årsvisa fasta abonnemang. Och när det avtalet ligger, då är den effekten bokad. Vare sig för man lägger ner produktionsanläggningen eller inte. Och det är ju lite enerverande liksom, om det är stora produktionsanläggningar. Och då finns det ju möjligheter. Den effekten skulle man ju vilja tillgodogöra på annat sätt eller frigöra om inte resursägaren avser att nyttja sitt abonnemang. Så där finns det också lite att skruva på. Kristina, jag tänkte jag skulle be dig också bara säga några ord om regeringsuppdraget här. Vi touchade lite grann i början, men hur ser det ut och liksom, hur ser tidshorisonten? För nu, det känns som att vi befinner oss i någon sorts tryckkokare här. Allting ska gå fort, det finns enorma möjligheter. Vi har liksom elektrifiering som ska fördubblas etc. Liksom, det är ett högt tryck. Ja. Och hur ser uppdraget ut? Uppdraget är riktat både till Svenska kraftnät men sen också de andra myndigheterna inom elsektorn som Energimarknadsinspektionen, Energimyndigheten och även Swedac. Så att vi har fått varsitt deluppdrag i ett gemensamt uppdrag utifrån våra olika respektive verksamhetsområden. Men sen den gemensamma uppgiften är att, som är malgrann, som är att bedöma flexibilitetspotentialen för 3 olika tidsperspektiv. Och då pratar vi om 30, de 2 närmaste vintrarna och sen 2030. Och lägga upp en handlingsplan för hur den potentialen ska kunna realiseras. Och det är massa möjligheter, men det ska ju vara något konkret och någonting som vi kan använda oss av också i fortsättningen. Så det får ju inte bara vara drömmar vi lägger in där. Såklart inte. EUs perspektiv, du jobbar ju i EU-sammanhang kring de här frågorna. Dock liksom, ligger liksom bra i klaff med det svenska arbetet utifrån ett europeiskt perspektiv? Ja, det är väl både... Vi är lite ovana i Sverige. Vi har jobbat i energisektorn med EU-direktiv och nätkoder på EU-nivå. Men jag tycker vi börjar liksom
öka upp tempot. Och just när det gäller flexibilitet så tycker jag faktiskt att vi har gjort ganska mycket. Och tack vare Stockholm Flex och Coordinet så har vi haft dialoger och liksom diskuterat energibranschen och testat saker och så. Och det skapar bättre förutsättningar för oss att vara redo här. Och faktiskt att vissa områden ligger vi före. Så det är en varierad bild skulle jag säga. Men vi har ett hel del jobb att göra här för att se till att det är enkelt för Vasakronan och andra aktörer att delta på marknaderna eller för elnätsnytta i hela Sverige. Oavsett om det är marknadsmässiga köp eller villkorade anslutningar så behöver vi verkligen se till att det är enkelt för aktörerna. För det är det som kommer frigöra flexibiliteten. Annars blir det en för jobbig resa för er som elnätskunder att delta. Från ett kundperspektiv, vad önskar du dig, Ulf? Nej, men en tydlig och klar affärsmodell, det är väl det vi har märkt tydligast här. Liksom, hur ska det här ersättas? För det är ju, vi tar på oss en del investeringar när vi bygger upp de här systemen och någonting vill vi faktiskt ha tillbaka. Vi ska leverera någon form av lite avkastning vi också. Så att, det tror jag också är stabila ekonomiska förutsättningar så att vi kan räkna på det helt enkelt. För det tror jag gäller alla våra branschkollegor också. Liksom, man vet vad man går in i för affär. Så att, det tror jag är viktigt. Så att. Tack Ulf. Kristoffer, utifrån ditt perspektiv, vi kommer tillbaka till digitaliseringen som är möjliggörare här. Hur ser du på de olika aktörernas del i den här utvecklingen? Vi pratar företag, vi pratar kunder, vi pratar politik etc. Vem har mest bråttom? Vem behöver göra vad? Och hur kan vi samverka? Det är en ganska stor fråga. Hur kan vi samverka bättre? Ja, men det är lugnt. Slå ner så. Nej, men vi har ju touchat vid politik, både EU och landsnivå. Liksom. Där sätter man ju mycket av spelreglerna för sen nätägarna, hur de ska agera. Man sätter lite reglermodeller etc. Hur de får ta betalt av sina kunder. Det har naturligtvis en jättestor påverkan. Så är det ju. Sen är ju tekniska utvecklingen också superviktig. Som vi pratar om vehicle to grid. Ja, bilarna börjar närma sig det. Det finns modeller där man kan koppla upp men då saknas liksom lite andra bitar och det är delvis beslut och politik, det är delvis teknik och sen användare. Liksom. Så att, det är många aspekter, men jag kan inte ringa in en som är den viktigaste utan de måste gå ihop som ett fint kugghjul här och jobba ihop. Ja, kugghjul tror jag är en ganska bra metafor för hela elsystemet. Vi har alla vår roll att spela utifrån det uppdrag och plats vi är ifrån och så ska vi samverka tillsammans oavsett om vi är ett stort kugghjul eller litet och oavsett i vilken höjd i systemet vi är. Precis. Mycket ny kompetens känner jag också att man behöver. Om vi som utförare var vana att göra på ett sätt så är det mycket nytt som ska läras kring hur batteriteknik fungerar, hur de här affärsmodellerna ser ut så att vi kan liksom positionera oss på korrekt sätt där. Men en sak så kan vi väl vara rörande överens om här att tempot har ökat och att det är bra att tempot har ökat. Att trycket har ökat på oss. Även om det är svåra omständigheter såklart. Klimatkris och krig, det är ju inga lyckliga omständigheter som har gjort att vi växlar upp. Men fortare går det. Eller? Yvonne? Ja, alltså jag tror den tekniska utvecklingen kommer ju göra att om inte vi som elnätsbolag går med på digitaliseringsresan så kommer vi bli lite överkörda. Så att det gäller faktiskt för oss att ligga på och bli mer digitaliserade än vad vi är idag. Vi har för mycket fokus på mätning i Sverige där vi är EU-ledande på mätutrustning. Så vi har ju områden där vi har legat i framkant. Men när det gäller den här helheten, att vara en system operator, så kommer vi behöva liksom ligga på tårna. Är det de som är bättre i Europa? Det är det säkert. Alltså det finns ju de som har kommit lite längre i digitalisering. Danmark till exempel, Holland, Belgien, England. De har gjort lite mer just när det gäller att vara system operator. Att ha mer gemensamma regler. Så att, där är vi inte i framkant. Men vi är i framkant vad gäller Stockholm Flex och vad vi gör i den demonstrationen. Och sen så när det handlar om elmarknadens utveckling och integrering och utifrån ett europeiskt perspektiv så det är ju 28 medlemsländer och bara när första elmarknadspaketet kom så hade vi så olika utgångspunkter. Men sakta men säkert så trattas det in. Men fortsatt, det finns inte en kostym som passar alla. Nej. För att elsystemen är 100 år gamla och de är uppbyggda och riggade på ett sätt utifrån de lokala förutsättningarna. Så att det här men en anledning att man ligger längre fram i Danmark till exempel eller i England är ju att elnätet ser annorlunda ut. Ja. Och där har man har ju haft större utmaningar lokalt tidigare och då har man behövt titta på det. Vi har nog inte sett utmaningarna för att de började här för 4-5 år sedan. Liksom. Vi har haft det ganska väl förspänt. Ja, men det har vi nog. Nu ska vi se,
lite publikfrågor, tack för dem, ni som har skickat in. Det kommer här en fråga, har elen varit för billig? Hade vi kommit längre i utveckling om man hade behövt tänka sig för mer och inte slösa? Vem vill svara på den? Jag. Det är ju Det är min favoritfråga. Ja. Nej, men alltså så här, man får inte säga att elen har varit för billig. För att vi har haft nytta av att Det är ha lite som billig att el. svära i kyrkan. Men den har ju varit så billig så att man inte har gjort den resan som Vasakronan här har gjort tidigare. Jag vet inte, du kanske kan... Nej, men prissignaler är ju ett väldigt starkt incitament för att göra någonting, och det är klart att det är liksom ingen skillnad på dag och natt till exempel. Då finns det ju ingen anledning att börja jobba med det. Så att prissignalen har ju en väldigt stor betydelse, absolut. Och i synnerhet när man kommer upp på de nivåerna vi har sett i år. Så Men då vill jag bara säga det, vi kommer inte kunna ha samma inställning som vi hade historiskt i Sverige med elektrifieringen. För det är en enorm resa vi ska göra. Och dubbleringen är ju säkert att vi behöver göra en dubblering. Så vi behöver jobba med flexibiliteten för att kunna klara av elektrifieringen. Men apropå prissignaler, jag håller verkligen med, det är ju A och O för att få beteendeförändringar och för att kunna få till en energieffektivisering. Men ser vi, även om vi ska titta framåt och prata utmaningar och lösningar, så tillåter vi oss att titta lite bakåt, så kan vi ju faktiskt se att från oljekrisen på tidigt 70-tal och så vidare, så de prissignalerna som riggades där och då av både politiker och oljeproducenter och så vidare, så medförde ju det en beteendeförändring som heter duga. Och beteendeförändring över lite längre tid kallas för beteendeförändringar, men när vi pratar nu flexibilitet, det är egentligen liksom delvis samma begrepp, så att säga. Men jag vill ändå säga så här, vi har jobbat med flexibilitet i Sverige i energisystemet, men inte marknadsmässigt. Nej, utan det har ju varit när energibolagen var elproducenter, elnät och annat var liksom i samma bolag. Då jobbade man med flexibiliteten genom att bara, men kan ni göra det här nu imorgon? Kan ni göra det här? Precis, men det har blivit ett nytt hot begrepp som inrymmer väldigt mycket, och så kan det inrymma olika saker beroende på varifrån man pratar, så att säga. Jag skulle säga det att det märkte ett tryck från våra kunder nu. Det både att man är orolig ekonomiskt, man ringer och frågar oss vad ska vi betala nästa år, men också att man faktiskt vill vara med och bidra nu. Man vill sänka temperaturen, man vill hjälpa till att göra det här. Även då de som inte har några direkta ekonomiska incitament känner liksom ändå den debatten som är samhället, och ta till sig det. Så det tycker vi är väldigt intressant. Tycker vi är väldigt kul också, för att eftersom vi har jobbat med det här och vi kan det här rätt bra, så är det kul att hjälpa. Jag ska komma ihåg att elpriserna nu hänger ihop med att Ryssland har ett krig med Europa. Absolut. Så att, Men vi kan ändå notera med glädje den minskning i elförbrukningen som vi ser nu under hösten. i min del av södra Sverige. Och det är gjort utan att vi har behövt ändra på affärsmodellerna som sån här och nu, utan det är aktiva val från förbrukarna. Och det är häftigt att se att den potentialen också finns, för den kan hjälpa till. Vi har 2 publikfrågor till som jag gärna vill hinna få med. Kan ni berätta om någon aha-upplevelse ni har haft i ert arbete kring de här frågorna? En riktig aha-upplevelse. Är det någon som har en sån? Ja, ett par störningar i SVKs kontrollrum, Det har varit en liten aha-upplevelse, kan jag tänka mig. Ja, då heter det till. Men jag tycker stora aha-upplevelse för mig, det är faktiskt aggregatorrollen. Och vad som är möjligt med teknisk och ekonomisk aggregering och hur det kan bara öka. Alltså aggregatorerna som deltar, de kan ju få till sig fler och fler kunder, och plötsligt så ökar flexibiliteten, fördubblas, tredubblas. Det är en exponentiell utveckling. Ja, och att det kan också ha möjligheten för villaägare och hyresrätter, alla möjliga kan delta. Inte bara då större aktörer som vi först trodde när vi började med Stockholm Flex, men vi ska rikta oss till de större aktörerna. Där nu är det liksom att man når de andra, inte för att vi direkt har kontakter med dem, utan via aggregatorer eller fastighetsägare. Ja, men det är ett paradigmskifte. Ja. Vi har en fråga till, och det är tillbaks igen till batterierna, för att lagringen är intressant. Batterier kommer ju att efterfrågas i fordon i transportsektorn. Kommer de att räcka även till elsystemet? Batterierna. Titta på det, Ja, Kristoffer. precis. Jo, men det tror jag absolut att det kommer att göra. För det går ju ett ständigt teknisk utveckling framåt med batterierna. Vilka tekniker man nyttjar, alltså vilka sällsynta metaller etc. man använder. Sen så att batteri kan man ha olika, vad ska man säga, eller delar i sin livscykel. Det kan fungera jättebra i ett fordon när det är ungt och fräscht och piggt liksom. Men sen när det blir lite tröttare och medelålders, då kanske det är bättre i ett elnätsperspektiv, för då har man inte samma krav kanske på snabb effekt, eller de beter sig lite annorlunda ut efter de åldras liksom. Så att jag tror att man genom att flytta runt dem också kan förlänga livslängden, och därmed så kommer det troligtvis att räcka. Och vi ser ju också en utveckling på just återvinning av batterier också, som är absolut. ganska lovande. Också material. Vi har ju till och med alger som kommer in
i mixen här kring batterier. Nu kom Ja, det en precis. fråga till här som ligger lite grann i linje med i samma område. Vilken lagringsteknik tycker ni verkar mest lovande för användning i elsystemet? Det pågår ju mycket analyser och forskning på det här området, vilka Mm. olika tekniker som finns. Men en teknik som myntas ofta och som nog kommer att ha stor betydelse är ju vätgastekniken. Men sen också kopplat till energilager och batterier, så storleken, effekten på dem har ju också sin betydelse. Och jag tror att en utmaning och möjligheter att nyttja de resurserna mest effektivt kommer att vara var någonstans i nätet kommer vi placera dem. För riktigt stora batterier och energilager kan ju inte stoppas in på ett regionnät hur som helst. Och så att där behöver vi också samarbeta. Så Jag att tror vi att de kommer bidrar. göra olika nyttor. Ja, Ibland är jag precis. så trött på det här att det ska vara en som är lösningen. Så att Nej. just, liksom, batterier i bilar kanske bidrar till stabilitet i kraftsystemet. Mm. Medan till exempel när det handlar om nätkapacitet, men då kanske det här mer handlar om vätgas. Medan hos kunder så kan ju batterierna ibland bidra till att man liksom jämnar ut en mindre effekttopp. Men jag tror det är olika nyttor beroende på vad det är för någonting. Vad det är och var någonstans i Ja. nätet det kommer finnas. Batterier är ju väldigt lätt att införa också. Tekniken finns ju där idag redan och det är väldigt lätt att styra också framför allt. Så att i det korta perspektivet så för fastigheter så är batterier väldigt bra. Ja, självklart kommer det vara en mix. Det blir ju så. Nätet kommer att bli mer diversifierat, om man ska säga. Vi har haft några få stora, tunga produktionsanläggningar. Produktionen blir mer utspridd. Lagringen kommer att finnas där och naturligtvis i massa olika former och teknologier bakom. För de beter sig lite olika och fyller olika funktioner. Liksom. Bra, nu har jag en fråga kvar. Jag börjar med dig Yvonne, alla ska få svar på den. Var är vi om 5 år vad gäller flexibilitet i elsystemet? Ja, men om 5 år då har vi nationell standard så Vasakronan kan delta i sina fastigheter i olika delar av Sverige. Nationell standard? Ja, så att vi liksom faktiskt kan avropa flexibilitet. Vi kommer ha nya produkter än de som vi jobbar med idag. Vi kanske kommer att ha en som heter abonnemangsbegränsning också och inte bara den här produkten att man köper ett bud som är lagt på en marknad. Så jag tror vi kommer ha anslutit en del kunder med flexibilitet. Tack så mycket. Ulf, från din horisont? Jag tror vi kommer ha batterier i alla våra hus. Det var parkeringsanläggningar till exempel där laddinfran då idag driver upp effektförbrukningen eller användningen. Där tror jag vi kommer ha batterier. Men så får vi se vart det tar vägen med de här stödtjänstmarknaderna. Idag är det ju väldigt intressant att titta på dem också. Så att det kan bli så att batterier blir en standardpryl som man bygger in när man bygger nytt. Så får man köra, då bygger man ett energilager också. Så att det är inte alls omöjligt att det blir så på sikt. Så att. Tack Ulf. Kristina? Ja, vi kommer att ha tydligare affärsmodeller med mer utvecklade stödtjänster med fler produkter och lägre etableringsbarriärer som vi kanske kan se idag, eller barriärer med villkor för att kunna delta på de stödtjänstmarknaderna. Så där har vi ett jobb i att sänka. Men sen säger jag också att vi kommer att ha mer dynamiska abonnemang kopplat till det jag sa tidigare. Vi måste kunna anpassa abonnemangshanteringen efter behoven så som det ser ut löpande över tiden kontinuerligt. Så dynamiska abonnemang och mer utvecklade stödtjänstmarknader och anskaffningsmodeller. Hur ser Sveriges roll i Europa ut på den här marknaden om 5 år? Om 5 år kommer vi definitivt vara mer med i drivandet och framtagandet av det här nya. För kommissionens vision här, om vi pratar om visionen, det är ju att det ska vara en väl integrerad marknad även för de här flexibilitetstjänsterna. Och där har vi ju regionnätsbolagen och alla transmissionsnätbolag i Europa en gemensamt ansvar och uppgift att ta fram. Så att vi kommer vara, om 5 år kommer vi jobba häcken av oss med det. Ja, alltså vi kommer förmodligen ha en standard på EU-nivå till exempel. Så att det kommer liksom vara mer Det lika. låter alldeles lovande tycker jag. Ja. Varsågod Kristoffer. Jag tror också att vi kommer ha betydligt mer lagring och mer mät och övervakning av nätet. Vi pratade mätare innan, men också att man kan använda den informationen som man får in via mätningen och skjuta ut den och ändra driftslägen i nätet. För det är en sak att bara samla data, utan vi måste använda den. Och det man vet där kanske artificiell intelligens eller något, maskininlärning ligger och lär sig förbrukningsmönster etc. Och sen så hjälper oss att styra nätet blixtsnabbt som vi har varit inne på, utan att vi märker något. Men vi kan nyttja befintlig kapacitet mycket bättre än vad vi gör idag. En sista fråga, för jag ser att vi har någon minut kvar. Alla som tittar här nu tänker att jag vill lära mig ännu mer om det här
med flexibilitet och elmarknad. Era bästa tips för att hålla sig au jour? Alla kanske inte behöver eller vill eller kan men det är bara att söka på Stockholm Flex och Koordinet. Ja, och sök på våra respektive hemsidor. Jag tror vi jobbar väldigt medvetet på att informera om vad som händer och pågår och vad som behöver hända framöver. Och sen kommer energiföretagen ha en arbetsgrupp som jobbar med Flex och kommer lägga ut en del material på den hemsidan också. Ja. Energimyndigheten, hur ser deras information ut? När det gäller den här typen av frågor? Lite sämre kanske. Ja, de har en annan infallsvinkel, men de är ju väldigt på vad gäller energieffektivisering och det är ju en slags beteendeförändring som kan benämnas vara betydelsefull för den flexibiliteten som vi pratar om här. Men de har ju varit värdar också för Koordinetforum som vi har haft. Men jag tror att det finns inte så mycket information på deras hemsida om de här frågorna idag. Gör det inte. Men slutordet kan väl vara att vi behöver hålla oss uppdaterade. Ja. För att alla har vi en roll att spela i den här omställningen av vårt energisystem, eller hur? Definitivt. Stort tack Kristoffer, Kristina, Ulf och Yvonne för att ni har varit här och delat med er av era kunskaper. Och det här kommer att fortsätta, den här dialogen på olika håll och kanter så att vi kommer framåt snabbare. Tack så mycket. Tack. Och stort tack till alla som har tittat. Detta var tredje och sista seminariet i den här serien i varje fall. Och som Anders inledde med så finns ju de här tidiga seminarierna och även detta att titta på igen och att dela med andra som ni tänker att det här kanske mina kollegor borde ha tittat på och lärt sig mer om. Så vi fortsätter på våra olika håll och kanter och jobbar med de här frågorna. Och tack så mycket för att ni har varit med. Stort tack Yvonne. Tack så hemskt mycket. Spännande fråga. Jäklar.